Välkommen till Smalltalk. Idag kör vi avsnitt 2. Jag har äran att ha med Dr. Fabian Wenger här som är Head of R&D i Smalltech Hydrogen. Och vi kör på svenska för Fabian, du är väldigt bra på att prata svenska trots att du faktiskt flyttar hit som vuxen. Du får berätta, hur kom du till Sverige? Ja, jag är född och uppvuxen i Schweiz då, med schweizisk pappa och en italiensk mamma. Och kom efter mina grundstudier på ETH, där jag utbildade mig inom fysik då, till Sverige för att doktorera. Och det var 1990, så det är 35 år sedan. På Chalmers då? Eller? Ja, på Chalmers. Ja. Så att jag har haft tillräckligt med tid att lära mig att prata svenska. Nej, men det är imponerande. Du är väldigt bra på att prata svenska och nästan utan någon accent också. Ja, alltså den schweiziska brytningen, den hörs fortfarande. Men det är mina rötter. Ja. Ja, men kul. Och då doktorerade du på Chalmers. Och vad doktorerade du inom då? Ja, det var faktiskt inom material. Så jag doktorerade inom fasta tillståndets fysik då. Och det som var ämnet då, det var så kallade högtemperatur supraledare. Det var så att säga ett ämne som var väldigt het då, och där man så att säga såg applikationer som svävande tåg och allt det där framför sig. Så man försökte verkligen så att säga skapa nya material som kunde vara supraledande vid rumstemperatur. Vad spännande. Och det ledde kanske inte fram till det, men där finns en del av det så att säga nu sätter fundamentet för dagens kvantdatorteknologi kommer ur forskningen från den tiden. Så det var en väldigt spännande tid, och det var just en kombination av material och innovation. Ja, väldigt spännande. Och sen så började du jobba med det området eller inom materialteknik, eller vad gjorde du? Alltså efter att jag doktorerade på Chalmers så var jag ett år som postdoc i USA i Princeton på NEC Research Institute. Men sen när jag flyttade tillbaka till Sverige så var det verkligen så att säga under den hetaste tiden för utvecklingen inom telekom och trådlös kommunikation. Så då bestämde jag mig så att säga för att börja på Ericsson då, och följde med sen egentligen 25 år olika företag inom produktutveckling, som också varit en spännande resa för mig. Och sen så startades ju Smalltech och någonstans under resan så kom du i kontakt med Smalltech. Hur gick det till? Ja, det var spännande att så att säga komma in i Smalltech, så att jag var från de första kontakterna var fascinerad av att man hade så att säga genom en spin-off från Chalmers då satsat på en helt ny typ av nanostruktur och försökte utveckla det till olika applikationer. Och på den tiden så jobbade jag på ett teknologiföretag som heter Camcom då, och vi fick då den förfrågan att Smalltech ville så att säga hitta en ny applikation för de materialen man jobbade med. Och träffade väldigt tidigt utvecklingschef och grundare företaget, dåvarande CEO, och verkligen var fascinerad så att säga av den idén att använda nanoteknologi i nya applikationer. Och en bit in i den processen då så blev jag så intresserad att jag verkligen ville vara med i företaget och se det växa till ett nytt affärsområde då, som sen blev Smalltech Hydrogen. Och då, vad jag har förstått, det var ju långt före jag kom in i bilden, så hette det Smalltech Innovation. Så man tittade egentligen på flera olika möjligheter, applikationer. Exakt. Och sen så valde man liksom att hydrogen, här har vi en tydlig edge liksom. Och så, exakt. Så att man hade ju redan så att säga ett väldigt het spår inom halvledare med
kondensatorer då, som är Smoltek Semi idag. Men man tittade ganska brett och företaget gjorde det och redan innan också ett antal spår, ett antal andra vertikaler. Den här nanotekniken skulle blomma ut och verkligen bidra till lämna ett stort avtryck inom industrin. Och när vi jämförde ett antal sådana spår då, så kom Elinor Ernberg också in i bilden och hade då med sig den här möjligheten att grön vätgas var någonting så att säga som var så att säga ett starkt kort, och kan vi göra någonting för det? Och det var i det läget som alla de här initiativen med grön stål även så att säga kom i Sverige med ett H2 Green Steel som det hette då, och LKAB SSAB som höll på med hybrid tillsammans med Vattenfall då. Så att och kopplingen från den stora ytan som de här nanofibrerna kan skapa till att det kan vara intressant för katalytiska processer, och speciellt grön vätgas då, den fanns tydligt där, så att det var väldigt snabbt så att säga egentligen en given het kandidat om man ville så att säga ha en stor marknad och ett stort behov som ligger i tiden. Så att ja. Och för att ta det lite från början här, så alltså våra kolnanofiber, vad vi gör är ju att växa fiber på en yta. Och det är liksom gemensamma nämnaren för allt vi gör. Och det skapar då den här 3D-yteffekten. Och sen så såg vi då en möjlighet inom vätgas att utnyttja 3D-yteffekten för att på olika sätt få en bättre elektrokemisk process. Exakt. Det är så att säga utnyttjande av processen, kunna snabba upp det, kunna köra vid väldigt höga strömtäthet, alltså att effektivt utnyttja elektrolysören. Där fanns det väldigt tydligt ett spår som var intressant och som man verkligen såg, okej, det här är någonting som måste till om den här industrin ska växa i framtiden i den takt som man ser. Och när vi pratar om elektrolys så finns det ju flera olika sorters elektrolys. Men det vi har fokuserat på då är proton exchange membrane. Jag vet inte riktigt vad man säger på svenska, men protonutbytesmembran. Jättebra, tack. Och det är då här vi liksom ser att vi kan utnyttja Smoltek styrka till max, och du får gärna utveckla lite grann PEM så att säga och vad det innebär. Så att det börjar med egentligen att det är en elektrokemisk cell, och det betyder att så att säga man har två reaktioner. Och den reaktionen som man är ute efter här, det är att utgångsmaterialet är vatten. Och sen att man också har grön el och försörjer en sån här elektrokemisk cell med. Och då är det på ena elektroden som är anoden, då genereras syre, och på den andra elektroden så genereras vätgas. Och då finns det ett antal olika så att säga, undertekniker hur man kan göra detta. Den stora fördelen med det som vi förkortar med PEM här, det är att det går att köra detta med väldigt hög strömtäthet, så man behöver inte så mycket yta. Och man kan väldigt enkelt ändra effekten eller strömmen med vilken man genererar vätgasen. Och det är avgörande för att mycket av den gröna energin som vi nu installerar finns inte där konstant. Så att man vill kunna köra upp och ner en sån process med grön vätgas beroende på tillgång på grön energi. Och det som händer idag, det är att man kanske till och med stänger av grön el för att det finns inga förbrukare just i det ögonblicket. Och här har grön vätgas så att säga en väldigt stor roll i att så att säga utnyttja och skapa värde utifrån installerad infrastruktur för förnybar el. Just det. Och som vi alla vet, vi lever i ett avlångt land där mycket av vår energigenereringskapacitet är uppe i norra delen av landet och behovet i södra, och vi har ofta väldigt stora prisskillnader och väldigt ofta
kan vi då inte ha avsättning faktiskt för strömmen uppe i norr. Och Exakt. här är ett sätt att lagra den då, givetvis. Och om man då ser liksom på hur den här PEM-cellen fungerar. Jag vet att du har ett sätt att visualisera det här. Men det här handlar egentligen om att bryta ut H2O, vattenmolekylen då. Så det som händer är egentligen ett första steg på anodsidan där vi också har så att säga vår nanobeläggning. Det är att en vattenmolekyl måste absorberas av iridium. Och då är det så att säga själva syreatomen som binds till den ytan. Och sen kan den spjälka av 2 protoner eller vätejoner. Och det är de som sen vandrar iväg i den här protonutbytesmembran till katoden där de blir till vätgasmolekyler. Okej, så då blir det på andra sidan? De blir det på andra sidan. Right. Men den första syreatomen där, den absorberar sen också en annan vattenmolekyl som i sin tur förlorar sina 2 protoner. Och sen de 2 syreatomer ihop, de binder så bra att de sen kan lämna ytan. Så resultatet av detta är att man har en elektrod som är anoden där också syret strömmar ut på ena sidan. Och sen skyddat genom det här membranet som delar de 2 gaser så kommer på andra sidan vätemolekylerna, alltså vätgasen ut. Och då är de separerade från början. Så det är den stora fördelen med elektrolys. Det är så att säga ett säkert sätt att dela vatten för att väte och syre är på olika sidor skyddat genom det här membranet ifrån varandra och sen kan det gå till separata tankar och hela den processen är säker så att säga att köra. Och vårt trick här, om man ska säga så, vår styrka, det är då att vi kan fördela ut iridiumpartiklarna på våra fiber så att vi får liksom yteffekten och en fördelning av iridiumpartiklarna som är väldigt effektiv när det handlar om att binda syreatomen då. Exakt. För att det är det man måste nämna för att den här reaktionen ska ske. Då måste vi så att säga tillföra elektrisk energi. Och hur mycket man måste tillföra är en avgörande anledning till i slutändan priset till vätgas. Så först behöver man så att säga billig grön el. I Sverige så har man det i Norrland. Men sen är det också att den kostnaden för den elen ska vara så lågt som möjligt. Då behöver man den här katalysatorn för att det är för att så att säga spjälka eller dela vattnet. Som katalysatorn så att säga leder till att de energibarriärer som finns blir mycket lägre. Och därför är det avgörande att utnyttja den katalysatorn. Och det finns många, men för industriellt bruk att de här elektrolysörer ska leva i 10+ år så är det så att säga industristandard idag bästa trade-offen mellan stabilitet och aktivitet av en sån katalysator är iridium eller iridiumoxid om man tar det noga. Så man ska ha iridiumoxid nära en vattenmolekyl. Man ska ha rätt potential på den elektroden och då kan man så att säga generera protoner med en väldigt hög ström genom det membranet. Så katalysatorn och fullt utnyttjande av det är avgörande för detta. Och då blir iridium så att säga det som möjliggör det, så att säga att man kan skala upp den här industrin. Och om man då börjar prata om iridium som ämne så att säga som insatsvara här så är det ju en stor begränsning att det bryts 7-9 ton om året och det är liksom en väldigt begränsad resurs. Och då är vår stora styrka att vi kan använda så otroligt mycket mindre iridium än konkurrenterna. Så vi har ju gått ut och sagt att vi kan nå 0,1
milligram per kvadratcentimeter. Och där har vi så att säga ytterligare, alltså det är vår starkaste kort. Och vi har dessutom, får man säga, att det finns ingen som bryter iridium bara för sig. Nej. Utan det är allting så att säga en biprodukt av att man bryter platina. Och då använder vi så att säga platina som ett korrosionsskydd och iridium så att säga, som den aktiva katalysatorn när vi funktionaliserar våra kolnanofibrer. Så det är ett skydd där och det är katalysatorn där. Så att det blir en väldigt bra mix av ett idealt utnyttjande egentligen av den naturliga resursen som finns. Just det. Och vi har definierat vår produkt som en Porous Transport Electrode, eller PTE som vi också kallar det. Och det är ju det här som du säger då. Vi har elektroden som vi sen då lägger våra fiber på. Och därefter det katalytiska ämnet som bland annat är iridium. Och hur ensamma är vi om den här PTE:n? Om vi kallar den så. Ja, alltså jag skulle säga att det är verkligen vi som så att säga pionjärer att göra den här typen av nanostrukturer för den här tillämpningen, och det har ju också lett till att vi idag har så att säga en bra patentportfölj kring den här lösningen. Och alltså, det har också på något sätt under den här tiden gått i den riktningen som vi ville. Industrin när vi började var väldigt mycket på att lägga den här katalysatorn på själva membranet, och det är fortfarande idag så är det standardlösningen. Men under de här åren har man sett ett klart skifte mot den här sån här PTE-lösning. Och speciellt på anodsidan där man jobbar med iridium, där är det verkligen så att man vill ha en sån teknologi framöver för att öppna hela fönstret mot så att säga tillväxt och låg iridiumförbrukning. Just det. Och här är ju två dimensioner här. Det ena är ju liksom att vi inte har tillräckligt med iridium för att den här industrin ska kunna växa på det sätt som man tänkt. Enligt den gamla metoden. Just det, enligt den gamla metoden. Och där möjliggör vår teknik då med 95% mindre iridium givetvis att man tar bort den här tillväxtbarriären. Just det. Och sen så är ju den andra stora parametern här att vi faktiskt kan reducera kostnaden enormt för att iridium är ett väldigt dyrt material. Så vi har ju räknat en del på det här, och där ser vi att om det är 95% reduktion i materialkostnader, men säg att vi på en liksom jämförbar nivå med andra produkter där vi är konkurrenskraftiga redan idag i liten skala, men att vi i storskala produktion skulle kunna komma ner till kanske en sjättedel eller något där av konkurrerande produkter. Så vi har ju en enorm konkurrensfördel. Och då kan man väl tänka sig att hela industrin adopterar det här. Alltså det är liksom all or nothing tankegång nästan, va? Absolut, och som sagt fokus har också blivit större på så att säga kostnad för elektrolysören genom de här åren. Så att från början ha en klar och tydlig kostnadsfördel på det som ligger till grund, den investering som ligger till grund för att sen så att säga skapa grön vätgas. Det är såklart styrka av den här lösningen. Ja, väldigt spännande. Alltså vår produkt är då Porous Transport Electrode, som vi menar att vi är ganska ensamma om. Kan du utveckla det? Ja, alltså det finns ett starkt argument för det. Det är verkligen att vi lyckats skaffa oss en bra patentportfölj när det gäller just den lösningen. Så den kombinationen av vertikal fibernanostruktur och katalytiska beläggningar har vi nu ett bra IPR-skydd. Så det är det ena. Och sen det andra är verkligen att den här industrin har gått från att vara fokuserat 100% på CCM under de här åren och se, för att verkligen öppna upp den här teknologin mot riktigt låga iridiumhalter så måste PTE komma in så att säga som en möjlig lösning framåt. Så att det har spelat oss i händerna att nu letar verkligen industrin efter den här typen av lösningar. Just det.
Och om man har följt med i media sista tiden så har ju Smoltek annonserat en rad samarbeten med industriella aktörer. Kan du berätta lite om varför det är så viktigt? Ja, alltså det är viktigt för att från början så är vi så att säga ändå ett mindre bolag som så att säga ska leverera en lösning för en jättestor och växande industri. Och då måste vi jobba ihop med de underleverantörer som finns i den industrin och ta fram så att säga en skalbar lösning. Vi kommer med en innovation. Vi visar att vi har en teknologi som är skalbar. Men sen måste det finnas en underleverantörskedja som kan garantera produktionsprocesser, utrustning som uppfyller rätt kostnadsbild och rätt volym för den här tillverkningen, som sen också blir enkelt eller det givna valet för elektrolysörstillverkarna. Och ett av de här samarbetena som vi har annonserat, det är ju AGC som är en stor japansk aktör. De producerar utrustning för bland annat glasindustrin globalt. Och de har också nyligen annonserat att de satsar på membran inom vätgasindustrin där de ska bygga upp en stor fabrik under nästa år. Hur ser du framför dig samarbetet med AGC? Ja, alltså de har en nyckelposition på så sätt att det vi börjar med den här växandet av vertikala kolnanofiber så har de en plasmakälla som funkar egentligen för godtycklig storlek. Så man får tänka på att en typisk industriell elektrolysörsstack är ungefär 1,5 meter gånger 1,5 meter i elektrodstorlek, och det finns vissa som är större, vissa som är mindre. Men den tekniken som AGC har, den garanterar egentligen att vi kan jobba med en CVD-process som är skalbar till de ytor och även till de volymen av 10-tusentals eller 100-tusentals kvadratmeter per år. Så det är rätt partner för oss när det gäller industrialisering. Just det. Och så har vi annonserat samarbete med 2 aktörer på coatingsidan då. Impact Coatings och Spark Nano. Och Impact Coatings också, de är redan i den här industrin och finns med sina beläggningsprocesser, sina maskiner. De gör också service en del till kunder, så det är en viktig pusselbit för oss. Och sen har vi Spark Nano, där har vi så att säga en beläggning med platina som de har, som vi använder som ett korrosionsskydd. Och redan den beläggningen blir då så att säga till en fråga om utnyttja platina till max. Och det är på nysvenska atomic layer deposition. Alltså att verkligen atomlager för atomlager bygga upp en beläggning på våra kolnanostrukturer. Och det är helt enkelt en annan pusselbit för att kunna skala upp det här med en rimlig kostnadsbild. Spännande. Och sen så till slut då så har vi Heraeus Precious Metals. Och Heraeus, det är inte alla som känner till dem, men det är ju ett av Europas största familjeägda bolag som har funnits sedan 1600-talet och som är väldigt, väldigt starka på katalytiska ämnen. Exakt. Och man får också säga att de idag är verkligen ett världsledande bolag inom katalysatorer för den här typen av tillämpningar. Så alltså vi är väldigt stolta att vi har ett samarbete med dem och att de också ser att det här är en möjlighet att så att säga skapa tillväxt för den här gröna vätgasekonomin, och där känner vi oss trygga helt enkelt att vi har rätt teknologipartner när det gäller katalysatormaterial. Så det kommer att vara en teknologi som kommer att hålla under en lång tid framåt. Just det. Och hur ser nästa steg ut i samarbetet med Heraeus?
vi tillsammans så utvärderar vi de här olika tekniker som vi pratat om förut. Alltså vägen till en industriell prototyp, vägen till tillräckligt lång hållbarhet och sen ha så att säga ett erbjudande till gemensamma kunder som vill så att säga utnyttja den här teknologin. Så att det är faktiskt alltså just nu så är det full fart på det samarbetet. Och man kan ju tänka sig då att vi använder våra kolnanofiber och de har så att säga sin unika kompetens på katalytiska ämnen som man kan belägga. Och då är ju frågan här lite limbofråga. Om man ser framåt i samarbetet. How low can you go liksom när det gäller Just det. iridium om man liksom tar bägge kärnkompetenserna ihop då? Exakt. Och det där så att säga den kombinerade styrkan kommer in. Man ser egentligen inga begränsningar nedåt. Det verkligen det öppnar upp ett fält att man kan gå 0,1 och även mycket lägre genom olika knep i det här. Det är så att säga maxanvändet av iridium och det är möjligheter också till andra element som är inblandade som iridium, ruthenium och även andra varianter så att man är så att säga med om en ny S-kurva i det här. Ja. Så det är ju riktigt spännande för framtiden. Sen kan man ju också, nu har vi pratat väldigt mycket om PEM-elektrolys och Porous Transport Electrode. Men vi har ju också en möjlighet inom bränsleceller, fuel cells. Det stämmer. Som ju är uppbyggda lite grann på samma sätt som en elektrolysör fast man går andra vägen så att säga. Exakt. Ja, alltså om man säger de är lite grann det inversa till varandra om man säger så att i elektrolysören så producerar man vätgasen och i bränslecellen så konsumerar man det men man skapar el. Och det är också att 80% av komponenterna i cellen är likadan. Det som skiljer är just där vi är så att säga den katalysatorn som man använder. Och vi har två möjligheter där. Det ena så att säga som vi har fått kundförfrågningar och bra utvärderingar det är att våra kolnanofibrer i sig är ett verktyg för att minska kontaktresistans i bränsleceller. Och det har ett stort värde där för att höja effektivitet. Och verkningsgrad. Verkningsgrad, exakt. Att producera så mycket el det bara går av vätgasen. Och sen kan man titta på det också så att säga som en bärare av katalysatorn. I det fallet är det oftast platina som man använder. Och det är kanske för kommande nischer av PEM-bränsleceller. Så att det finns två väldigt spännande möjligheter där framöver. Och där har vi blivit kontaktade av industriella aktörer. Exakt. Och de har till del köpt prover av oss. Ja, och har fått goda resultat så att vi hoppas att det i sinom tid också leder fram till nya möjligheter för oss och ytterligare uppskalning av de processerna vi arbetar med. Spännande. Ja. Vi har ju investerat i en del labbfaciliteter. Vi har H2 Labs här på kontoret mer eller mindre. Och sen så håller vi till på MC2 renrumslabbet på Chalmers också. Jag vet inte om du kan berätta lite vad det här betyder för oss och vilken fördel vi har av det så att säga. Ja, alltså MC2 det är där vi har våra rötter. Så att vi har traditionellt så har vi de avgörande så att säga, teknologisteg för att växa våra kolnanostrukturer. Det har vi gjort i MC2 renrummet på Chalmers. Som också har gett oss tillgång till väldigt avancerat analysutrustning. Så det är ett ben som vi står på. Och sen har vi på sitt affärsområde så har vi också ett lokalt labb här. Och det har varit väldigt viktigt för oss
För att det här vi kan testa då hela celler av i så att säga labbstorlek. Och det är så att säga den andra delen av historien på vår utvecklingsresa. Det är också att kunna så att säga integrera en sån här PTI i cellen och så att säga få ut dess maximala prestanda och hållbarhet. Om man då ser liksom närmsta 1-2 åren, vad är liksom kritiska milestones och vad kan vi förvänta ska hända så att säga? Alltså under de här 2 åren så vill vi så att säga övertyga kunderna att detta är så att säga vår lösning och den här går att industrialisera så att de har så att säga allt i händerna för att använda detta i skarp produktutveckling. Och det är de här stegen med olika storlekar på celler, olika sätt att stresstesta det över rimligt lång tid och se att det är en skalbar underliggande tillverkningskedja som ligger till grund för detta. Så det är under de här 2 åren så ska vi kunna åstadkomma detta. Ja. Och då kan man ju tänka sig att de här stora fabrikerna som blivit byggda och i många tillfällen så har de inte nått närheten av full kapacitet ännu. Att i nästa generation, då är vi högst relevanta för att kunna liksom producera nästa generations kostnadseffektiva elektrolysörer och att vi är en viktig pusselbit där då. Ja. Alltså man ser ju att de stora volymerna i tillväxten ligger ett antal år lägre. Men om vi tittar kanske om 4-5 år så kommer det upp i de här gigawattstorlekarna på många ställen. Och då blir det så att säga den som mest effektivt utnyttjar råvarorna och den som kan leverera de största volymerna som har en skalfördel. Så vi tror vi är väldigt relevanta för den uppskalningen. Ja, om man då ser lite grann utanför boxen, finns det några andra applikationer som du ser i din roll som CTO som du kanske funderar på tidigare när du var i Smoltek Innovation och så? Är det någonting du ser? Ja, alltså det fanns där ett flertal andra spår också som var intressanta. Alltså företaget hade redan jobbat till exempel med superkappar som är lite grann nästan någonting som ligger mellan kondensatorerna å ena sidan och batterier åt andra sidan. Det fanns möjlighet, det här med kontaktresistans är också en fråga för batterier, solid state batterier. Speciellt som är en stor marknad framöver. Det fanns möjliga medicinska applikationer. Så att det är verkligen så att säga när man kommer ner till den här nanoteknologin så finns det en tydlig fördel för många vertikaler. Och det är så att säga lite grann en kombination att det ska komma i rätt tid som också behovet finns. Och jag tror att det kommer att finnas många fler möjligheter att skala upp den här teknologin för olika tillämpningar. Ja, men det är det klassiska product to market fit. Att, exakt. Liksom, marknaden måste vara där när vi har produkten klar och visa nästan. Exakt. Ja, om man då ska försöka att sammanfatta lite vad bolaget står och vad vi har gjort och vägen framåt och försöka ge någon slags sammanfattande budskap till marknaden. Våra kära investerare som har följt oss länge och vi är ju faktiskt, vi fyller snart 20 år. Så vi har gjort mycket och vi är liksom i en väldigt intressant tidpunkt. Och jag vet inte hur du ser på liksom Smoltek som en investeringsmöjlighet. Exakt, så att då kan man helt enkelt framhäva att alltså positionering är utomordentligt så att man har så att säga de 2 största megatrenderna så att säga i vår tid. Det grann AI, energi, halvledare och energi och grön omställning. Så att jag tror så att en investering i Smoltek är vilken investering i det som ligger i tiden och i vår framtid helt enkelt.
och grön omställning och så. Dessutom tillkommer ju det här som blir mer och mer viktigt i vårt energisystem, att det ska vara resilient. Går nätet ner så måste vi ändå kunna få ut energi i någon form. Och då är vätgas och derivaten av vätgas är möjliga sätt att lagra energi och faktiskt använda energi eller få ut elenergi i ett skarpt läge. Exakt. Vilket är mer och mer viktigt för Europa, kan man säga. Ja, och det är också ett verktyg för att flytta grön el mellan årstider. Så att det är en väldigt stor fördel som vätgasen har, att det går att lagra länge. Ja. Så med det så kan man väl säga att vi har in i en väldigt spännande tid och att vi kommer att jobba med de här partnerna vi har. Och det är väl nyheter kring de här partnerskapen och så som man ska vara uppmärksam på i bägge våra affärsområden egentligen. Ja. Nej, det är fantastiskt spännande tid och just nu så jobbar vi för fullt med de samarbeten. Ja. Stort tack, jättespännande att prata med dig. Ja, tack så mycket. Tack. Ja.